3 och 20. Ja. Okej. Jag kan läsa här. De hade en gång vågat att lyssna när Gud tålmodigt väntade i Noa dagar medan arken byggdes, i vilken några få, bara 8 själar. Ja, just det. Ja, bara 8 själar. Några versioner säger bara 8 människor. 8 människor. Men några versioner säger istället om 8 människor, 8 själar. Det betyder en människa är en själ. Okej. Apostelgärningarna 27:37. Jag ska läsa själv. Apostelgärningarna 27. Apostelgärningarna 27:37. Bibeln säger: då repade alla mod och intog föda, allt var 276 själor ombord. Okej? Ombord 276 själor ombord. Det betyder att vi som lever här, vi är det riktiga personlighet är våra själ. Och Bibeln säger att vi måste vandra med ande, inte med kroppen. Okej? Om vi vandrar med kroppen, vi ska göra kroppens vilja. Och kroppens vilja är mycket dåliga saker som vi ser här på jorden. Okej, så om jag i Johannes uppenbarelse 20:4, den här versen tror vi känner till. Du kan läsa det. Jag såg, vad såg Johannes? Uppenbarelse 20 och vers 4. Du kan läsa det. Jag kan läsa den här står. Vers 4. Johannes tittar in i himlen och så säger han: jag såg troner och de som satte sig på den fick rätt att döma. Och jag såg själarna av de som halshuggits för Jesu skull. Jag såg själarna av dem. Johannes såg inte anden. Johannes såg inte kroppen. Men Johannes såg bara själarna. Endast själ, det endast själen som kommer att leva för evigt i himlen eller i helvetet efter att ha haft en ny odödlig kropp. Vi ser i Andra Baptist Bibeln som det bara sker som synder. När man synder, det bara sker som synder. Och Bibeln synder då. Och Bibeln säger själen som synder är själen som ska dö. Då, idag det är en tid när vi kommer ihåg Jesus död på korset. Vi kan ta beslut idag att göra så här. Vi kan bestämma oss att från och med nu jag lämnar min kropp
Eftersom jag vet att många, även kristna, de går med kroppen. De går med kroppen. Därför de fortsätter att göra som kroppen vill. Därför även många kristna fortsätter att göra köttets vilja. Eftersom de har inte än upptäckt den här hemligheten att vandra med anden. Att vandra med anden, sådant gör speciellt komplicerat till många personer. Så att de ska inte förstå den här saken.